en av anledningarna att vi ska flytta ner till Italien, det är för att vi vill leva mer. Leva mer och jobba mindre. Så det vi kommer att göra nu är att vi kommer att, vi har alltså sålt huset och vi säljer alla våra grejer. Men vi var ju tittat på fler hus, men det var inget riktigt, det var inget som vi fastnade för. Nej. Det var det här huset som vi varit kär i vid första ögonkastet. Även fast det regnar så är det en fantastisk känsla att komma hit igen och se kullarna och träden och hösten i Italien. Myspysigt. Här höjer vi upp golvet. Här river vi ner. Den här ska vi se om inte vi kan få skick i. Hela den här trappen ska bort. Vi river hela det planet också. Det här rivs ju då och byggs upp nytt.